Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Och idag så är det en helt ny sorts video. Och idag är jag med Berin Hossa eller Emil. Tjena folket. Ja, det blev lite konstigt där. Men idag så är det FIFA bingo. Och ja, vi såg idén från Capcom Tom. Så vi ville testa göra det själva, för det tyckte det var en rolig idé. Och ja, och om ni inte vet vad det är, så att vi har 9 grejer vi ska försöka få tag på. De 3 standardgrejerna är: det är en 86 plus rated spelare, 35k plus. Alltså han är värd mer än 35k eller så. Och man måste kolla om man verkligen säljer för 35k, utan inte bara hans högsta price range. Och sen är det också specialkort man ska få. Så om man lyckas få någonting av dem, så är det bara bocka av det. Sen har vi även att man ska få en med 5 star skills, en med 90 plus i dribbling, och 3 Manchester spelare i alla packen alltså. Så om jag får Young, jag får Mata och så är Aguero, då har jag bockat av den med Manchester-spelarna. Sen har vi att man ska få jägare, kemistil, och den heter Hunter på engelska, men ja, jägaren får den. Sen ska det vara en spelare från varje Champions League-lag, så jag kanske får Carvajal, Robben, Messi och Tevez. Då kan jag bocka av den, för jag har fått en spelare från varje Champions League-lag. Sen ska man få 3 shiny-spelare i samma pack. Så det är alltså alla 9 grejerna man ska kunna bocka av. Och det är alltså den som får mest grejer, eller som bockar av hela bingo-rutan först, som vinner. Och den som förlorar får diskarda allt de har fått i den här packen. Allt som man har trade på. Och så, ja, det är väl det. Och vi tänkte väl dra igång. Och vi har 30 minuter på oss. Så vi kör väl igång nu. Så Emil, är du beredd? Oj, ja, jag har redan. Ja, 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 vi kör. Jag öppnade precis. Ja. Jag visste inte att det skulle... Vi drar igång helt enkelt. Ja, oh, nu måste man börja tänka. Helt färsk bricka, det är intressant alltså. Ja, oh, det är det. Så jag är väl också en video på hans kanal, så borde verkligen in och kolla på den. För den är riktigt skön, tror jag. Så det är, gå verkligen in och kolla där. Oh. Mm. Den här gången. Ja, nu fick jag Kroos, 85 rate, och han gör ingenting. Jo, Champions League-spelare. Ja, oh, fan. Måste skriva upp Real. Ah, fan, alltså nu måste man ju titta på allt. Oh, special card. Nej, jo. Nej. Men går inte för 35k, det kan jag se redan direkt. Hilton. Hilton. Han har price range på... Oh, Jonas i form. Yes. Va? Yes. Oh, förresten, jag fick Juventus-spelare, Pereira. Ja, nej. Yes, då har jag alltså special card också. Mycket hålla redan. Ja, just det. Det är det också. Det skadar man något, då är det kört. Man skickar allt till Tradeby. Yes, och ja, Emil har ju lite erfarenhet med det. Kom igen, det nu har min chans. När du inte får något, då är det jag som ska liksom steppa upp. Ingen fangst av skillet. Någon kommer du få. Oh, yes! Barca-spelare. Yes! Yes. Oh, nej! 88 dribbling! Kagawa. Det var många begränsande alltså. Ja. Oh. Alltså jag måste ju få tag på den. Så. Ja. Oh, yes, en United-spelare. Yes. Carrick. Du drog igång timen bara också. Ja. Oh, Soriano! Gör ingenting dock. Det blir bara jobbigt när man måste riskera den. Ja. Jag tror att du tänker efter vem du var. Bad Stuber, Bayern, yes! Shit. Nu, Juventus. Du är snart klar, alltså. Jag har fått en, jag har fått en Juve-spelare, resten, alltså, kom igen. United, yes. Lindegård. Eller Lindegård heter han ju. En, så. Dor. Alltså, jag är så nära på 90 plus dribbling. Vad fler kommer jag aldrig få det? Yes! 3 shiny-spelare! Yes! Sahin, Maximovic och Brahimi. Yes. Brahimi, 86 i dribbling. Carrick igen! Räknas det? Jag har fått han 2 gånger. Ja, det räknas. Mm. Tänk att få han en 3 gång också. Ja, det hade varit sjukt. Du har en United eller en Manchester-grej. En Juventus-spelare, så jag borde ta de 2. Det här, alltså jag fattar inte hur, alltså...
Yes, Herrera! Yes! Fan, jag fick Håk bara för det. Yes! Måste vara Hunter, fan. Tre Manchester-spelare. Fan, vad skönt. Nu har jag bockat av tre grejer. Hunter! Va, du fick det alltså? Precis efter jag fick min Håk så fick jag en Hunter. Det är skönt, nu slipper jag leta efter den. Nu är det bara spelare som gäller. Jag har bockat av tre grejer. Oh, 86 plus, Hummels. Fan. Jag fick Hazard, brorsan. Kom igen, och Manchester. Fasta skille på soffa. Va? Yes. Nej, back to back spelare. 1, 2, 3, 4 har bakat av. Jag måste ju ha fler CL-spelare, kom igen. Yes, 5-star skiller, Maxim. Yes. Vad han kommer. Men vi är Christian Bergström i Allsvenskan. Fan kan han vara 66 rated? Han just det. Han är ganska dålig faktiskt. Han är 41 år. Nej då. Äldsta målskytten jag har tiden i Allsvenskan. Gjorde mål typ för helgen. Oh, Fabregas! Nej, 85a. Jag behöver 86 rated. Yes. Bakna den idioten. Kom igen då. Idioten? Ska se här, ingenting som vanligt. Åh, kungen De Bruyne, han gör inte någonting. Vad fan. Jag tror inte, alltså jag tror vi måste köra 30. Hur kan det här vara så svårt? Jag tror det var jätteenkla grejer du var. Reina, vad är min kön? Hur kan jag bara fått en Manchester-spelare och du har fått tre? Di Maria, åh, Di Maria! Va? Han måste ju gå för 35k, jag tror det. Ja. Minsta 37,5. Boom! Nej! Yeah. Fan! Shit, vad nice! Och så behöver du en till Manchester-spelare sen. Ja. Vad har ni i dribbling förresten? Jag måste gå tillbaka och kolla det. Tänk om man har 90 i dribbling. Då jävlar ser det riktigt bra ut till mig. 87, fan. Oh, 3 ifrån. Ja, det enda är rätt mycket faktiskt. Alltså ifall han hade haft 90 dribbling hade det varit rätt sjukt. Oh, Pereira, yes! Så standard på han alltså. Oh, Bonucci in form! Yes, ja. Yes! Vänta, jag tror han säljer för 90k. Götz, är han fått på en han är bättre. Han säljer inte, men hans minsta är 60k. Ja, då räknas det. Yes! Han är i alla fall 35 utan tvekan. Ja. Milners i City, där har vi det. Och så fick jag Badstober också. En till Fajsar skill, han Arroyo Silverskill på 8 pace. Han är ändå värd något väl? 14k. Fan om jag blir... Då kommer du väl att skada han. Carrick fick jag nu, kul. Åh, fan, jag vill inte förlora. Nu kommer jag få tre shiny, jag lovar. Boom! Royce! Royce! Jag kommer bara behöva bli skadad här ifall det går åt helvete här. Var han i dribbling då? Fan alltså, antar att han inte har 90 plus i sig. Kom igen, hur många sekunder är kvar? 52. Ja, det finns tid för en Real en Barca. Isaksson. Alltså en jägare, ska det vara så svårt? 40 sekunder. Figoli, 86. Alltså, du ska se de här paketen, alltså vi... Det är ont att se på. Det är 30 sekunder. Det är dött alltså. Det är om man får något verkligen i sista sekunden. Kom igen nu. Men! Kom igen! Alltså, vi har båda verkligen chansen nu. Bara man får någonting så är det liksom klart. Alltså en jägare var han för fan. 9, 8. Lukas, nej! 87! Fan! Dribbling. Ah, nej, jag hinner inte. Jag håller upp. Där. Yes, jag hann öppna. Kom igen nu, tre shiny. Jag låter det spinna. Kom igen. En shiny på toppen. En till i silver. Nej, fan. Ska se, Quaresma. Nej. Så, jag och Emil hade lika många. Vi hade tre kvar. Så vi måste avgöra på något sätt. Det är en tiebreaker. Så vi ska öppna fem pack. Och den som är högst rated utav alla packen, den vinner. Och en inform
slår alla höga ratade spelare. Så om han får Bonucci, då måste jag nästan få Hazard för att vinna över han. Mm, och ifall du får en Ibra och jag får en Bonucci, eller typ en Soriano, så är det kört. Ja. Ja, men vi drar igång då. Vi kör väl 3, 2, 1, kör. Fy fan, nervös det är. Jag vill inte, alltså jag har inte fått några bra spelare. Det blir Maria Reus, Götze. 76. Nej, 77. Nej, jag skiter i att spara. Ja, ifall... Ja, exakt, man lär få något över. Men ifall man får ett freepack, får man öppna det då? Ja, men det tycker jag. Mm, det är bra. Men då, 76 igen. 79, Lennon. Nej. Nu öppnar jag mitt tredje här. Jag kollar på varje pack. Mm, samma här. 75 alltså. Yes, 87! Nej. Yes, Silva. Jag måste nästan ha vunnit om ni får. Yes. Jag har 2 pack kvar. Jag ska inte. Och nu får jag Jan. Är du på ditt sista nu? Ska jag precis öppna mitt sista? Ja. Jag vill inte göra... Eller vänta, nej. Jo, det är min sista. Jag öppnar mitt sista nu. Och nu får jag crouch. Men jag har 87 rated. Alltså jag vågar inte titta alltså. Ligg still, jag har kontroll. Jävel, okej. Okay. Jag kommer kolla på 1. 2. 3. Fan, Defoe. Yes, jag vinner! Ja, fan vad skönt, jag vinner på tiebreak. Så nu ska vi gå till våra försäljningspooler och gå igenom vad vi har fått i packen och vad Emil kommer få discarda. Så, ja, här har vi min tradepack och här är David Silva som gjorde att jag vann över Emil. Vad fan, 87 rated. Sen har jag fått lite Lucas, en 5 stjärna finter där, special card, Juventus och lite allt möjligt och en till 5 stjärna finter, lite United, Manchester-spelarna. Vi har 3 Shiny-spelare, vi har Bayern München-spelaren, vi har Barca och en till special card och Real Madrid. Ja, jag lyckades bocka av 5 grejer och hade 3, eller nej, 6 grejer och hade 3 grejer kvar. Så ja, Emil. Ja, jag hade ju också, vad heter det, 6 grejer. Jag kan gå igenom dem om det behövs. Förresten. Nej, alltså jag kommer fucka upp allt. Götze har ju 90 dribbling. Nej, har jag. Fan. Men vadå, betyder det att det bara ändras totalt nu? Det gör det ju. Alltså. Det måste ju göra. Yes. Jag klämmer undan i sista sekund. Jag ber om ursäkt alltså. Jag borde verkligen kollat det innan vi körde tiebreaken. Gud, så 90 dribbling har räddat mig. Så jag har alltså förlorat? Va? Shit. Nej. Nej. Jag är verkligen ledsen alltså. Jag borde kolla det innan. Men nu, ja, vi sa ju det där. Jag fick ju kolla tillbaka, det sa ju. Fast jag var på Kodrado. Men skitsamma. Vilken jävla vändning, vilken jävla supervändning. Grejen är att folk kommer att ha sett det nu. De kommer att ha sett hela tiden och bara, åh, varför har inte gett, eller varför tog han inte av gett och inte drivling? Men, ja. Fan vad skönt. Men jag kanske ska gå igenom först då vad jag fick. Så då har vi, först och främst har vi Clichy, en Manchester-spelare. Barzagli gör ingenting för jag fick han inte upp den. Carrick. Här har vi Bayern München. Spelar ingen roll. Just det, Götze var 90 dribbling. En till Manchester-spelare så där vi alla de klara. United. Ja, just det, den var redan klar. 5-star-skiller. 86 plus i Hummels. Jag fick Royce också. Så det var lugnt. Här har vi en jägare. Här har vi en special card och det var allt. Var det 60 grejer verkligen? Just det, 35k fick jag också på Di Maria, glömde jag säga. Men då var det allt. Fan vad... Shit, vilken episod det här är. Intensiteten där, och sen trodde du att du hade vunnit när du fick din Silva. Nu måste du skada honom. Ja. Nej, det är ju för jävligt. Ja. Hej då. Och så Arroyo, han 5-5-5 idag. Bonucci och... Man, och så är jag tvungen att skada kungen, det bröd. Alltså det tar. Kommer du kunna återhämta dig efter det? Nej, alltså jag, fan, jag är stark till klubben. Åh, fy fan.
Jag hade ju redan börjat fira. Ska inte ropa hej för man kommer ta över veckan. Ja. Alltså, det var... Nej, men vad fan. Två informs i diskarden. Och så måste jag hämta med Starridge och... Vad stod det? Någonting i klubben. Starridge, hejdå. Och Sahin, hejdå. Så, då har jag... Det skadade allt. Jag som tror jag hade vunnit. Åh, vad skönt är det. Sätt man från en skön vinst i sista sekunden. Jag reser från de döda. Ja, du gör det verkligen. Men vi kanske ska säga också att vi har ju gjort en video på min kanal också. Så ni får se hur det går där. Ifall Jonka kanske vann den gången. Eller ifall jag får två vinster här. Ja, alltså. Nej, alltså. Jag är helt förstörd. Jag tänker på det. Jag tror det hade varit. Vilken jävla vändning. Ja, så ja, det här var den episoden. Det var ett väldigt, väldigt lite konstigt slut. Ja. Lite annorlunda. Så. Ja, om ni vill se mer ut det här så är det bara smasha like-knappen. Kan vi ta kanske 300 likes för den här sjuka avslutningen. Och om ni vill se mer så vet jag att ni vill det om ni vill ha en like-knapp. Och kommentera vad ni kände för den här videon. Och gå självklart in och kolla på Emils video och hans kanal. Ni vet säkert vem man är, men ni borde ändå gå in och prenumerera och gilla och kommentera hans videoklipp. Så Emil, har du några sista ord att säga? Nej, egentligen inte. Bara att det är jävligt skönt att vinna. Nej, men ni får kolla min video så får ni se hur det går där. Jonka kanske får revansch. Ja, men ja, ni får väl ha det så bra. Så hörs vi sen. Hej då!